idén i konsten, den är ju så väldig att man förstår att den omfattar inte hela universum. Enda som konstnären blir Gud och genomför Guds skapelse, så kan man vara nöjd. Man vill gärna att en sak ska börja mitt och slut, men det kanske inte är så. Utan det kanske var så. De trollar sig ända och fortsätter. Ibland fortsätter det till och med efter konstnärens död. Alltså man blir inte färdig med det, utan det fortsätter sina förlängningar. Så det blir en viss kvalitet i det.